Sändningen presenteras av Stryktipset, Seat, Nordsjö färg och Soiners märke Klass 1. Tipslördag gör strax avspark för säsongen. Vi gör det på Walkers Stadium, en helt fantastiskt ny fotbollsarena i Leicester. Midlands heter delen av England. Strax dags för tipsmatch 1 mellan hemmalaget i blått och gästande Burnley i West Ham. Det här är gästernas manager Stan Tennant som inte får vara med på bänken. Han får sitta på läktaren. Han avtjänar en avstängning. Andra matchen av två, men som ni ser han är ganska nära sitt gäng ändå. Mycket Leicester-snack kan det ju komma att bli eftersom Pontus Kåmark alltså är vår expert på plats. Och någon bättre Leicester-kännare hittar vi inte. Är det kul att vara tillbaka? Ja, naturligtvis är det kul att vara tillbaka. Men jag ska försöka vara så objektiv som jag kan. Det klarar du säkert. Men här har du aldrig varit. Nej, jag var här igår visserligen, men före det, nej, det är en väldigt ny arena så att jag inte varit här inne. Det är en fantastisk matta, en väldigt fin arena som man är väldigt stolt över här i Leicester. En arena som tar 32 500 varje match, 6 stycken har det varit här i ligan, har dragit kring 30, just däröver, 30 000. Kan vara värt att poängtera, trots att vi talar Division 1, alltså den fina siffran är att vänta också idag när Burnley kommer hit. Vi ser Ian Walker, målvakten i hemmalaget Leicester, känna på bollen innan avsparken ska göras. Graham Branch, vänsterback i Burnley. En fin arena alltså, inte långt ifrån den gamla Filbert Street, nära stadskärnan i Leicester. Domaren Hall blåser igång Tipslördagssäsongen 2002-2003. Där! Och vi kommer att se en match mellan två lag som är i väldigt fin form. Leicester tvåa i tabellen, 4 poäng efter toppande Portsmouth. Ett Burnley som kommer hit med 8 raka matcher utan förlust. Ett Leicester som prövar direkt, Brian Deane! Mycket nära att ge hemmalaget ledning. Dickov nickar ner för Dean och det där är ett anfallspar som kan hitta på en del. Ja, absolut. Det var nästan problemet förra året för Leicester, att man hade väldigt svårt att göra mål. Här har man hittat två. Väldigt bra den här säsongen. Väldigt bra den här säsongen. 5 mål har de gjort var. Brian Dean, som vi kanske känner igen från Brolins Leeds-period. Det är just den, Dean. Burnley hit alltså med 8 matcher utan någon förlust. Och då började Clarets, som klubben kallas, med 4 förluster i rad. Så det är en mycket märklig säsongsupptakt som Burnley har bakom sig. Ian Walker, under många år, 90-talsår. Stor målvaktsprofil i Tottenham. Flera i framförallt Leicester som har Premier League-erfarenhet. Leicester som ju åkte ur i våras med dunder och brak. 5 vinster blev det bara, som ni hörde i kick-off inför matchen. Och det är tangerat bottenrekord det. 5 vinster bara under en Premier League-säsong. Den formen är alltså god nu på hösten i Division 1. Gareth Taylor, nian, vinkar, vill ha boll i Burnley här. Får han också. Går vidare mot Robbie Blake, men Sinclair, högerback i Leicester, täcker så att Walker lätt kan ta hand om honom. Stefan Oaks har kommit in på mittfältet, 17. Och som slog den långa passningen i djupled som Marlon Beresford riktade hand om. Därför att, också alltså på mitten, därför att Mazi Izzet, den engelska turken, faktiskt bronsmedaljör med Turkiet i somras, är avstängd på mitten. Betydelsefullt.
Ja, mycket. Det är väl den spelaren som gör lite extra med bollen i Leicester och har varit den absolut bästa spelaren i laget. Stefan Oaksen. 17 där med bollen. Det är hans sista år på kontraktet också, så att han går som bossman sen, så att det är nog därför han får chansen att spela också. Se vad han kan göra, om han får spela kvar eller inte. Ser att Leicester börjar och spela väldigt typiskt engelskt. Långa bollar upp på forward, tillbaka spel och för snabba avslut. Det är alltså tredje säsongen utan Martin O'Neill. Han som flyttade till Celtic när han tog över Leicester 95 i Division 1. Avancerade laget till Premier League, tog sig till flera cupfinaler och Europa. Och sen lämnade O'Neill laget med 8:e plats våren 2000. Han tycks ha lämnat också ett stort tomrum efter sig. Ja. Vad hade han? Ja, det var en väldigt duktig manager som framförallt tog in en hel del duktiga spelare. De spelarna som är fortfarande kvar och stommen, det är de som Martin O'Neill tog till klubben. Så att han är fortfarande väldigt stor här i Leicester bland fansen. Klubben är lite besviken att han gick naturligtvis, men hos fansen så är han fortfarande den som har gjort det bästa för klubben på väldigt, väldigt länge. Och nu lyckas han ju väldigt bra med våra svenskar uppe i Celtic. Alan Rodgers, vänstermittfältare, har gått över för att ta frisparken just i vänsterfot. Han får kasta inkast från samma position ungefär. Sinclair tar över istället. Frank Sinclair. En av dem som var med i klubben under de år som du var där, Pontus. Ja, det var väl egentligen han som kom och tog min plats också. Där, ja. Kom från Chelsea, vår dyraste spelare på den tiden, och han är fortfarande kvar. Jamaikansk landslagsspelare. Paul Dickov, som nickade fram Ryan Dean till matchens enda målchans, den första som kom tidigt. Tidigare Arsenal-talang. Come on, Leicester! Skriks när det är en bra frispark här, eller ett läge. Beresford, fint ut och plockar ner för Burnley. Han vill sätta igång kontring snabbt, det finns gott om ytor, många blåklädda är långt framme. En fin utsida från Branch, vänder spelet ut till trollgubben från Burnley, Glenn Little. Han avancerar, kommer in, skjuter, får hörna. Fin kontring här ute Burnley. Bra passning ut på högerkanten. Little vill hålla tempot uppe. Slår hörnan snabbt, men också slarvigt. Sinclair rensade. Ja, Glenn Little, när han är i slag brukar han vara kul att se. Vi har haft ett par matcher tidigare säsonger när vi har sett Little dribbla sig fram på högerkanten. Misslyckad bollmottagning där av Little, kontringsförsök Dickov. Via Scowcroft, Sinclair följer med från sin högerbacksplats. Det ser bra ut. Dickov in i straffområdet, men också Dean. Bollen mot Beresford just över ribban. Första hörna för Leicester. Ja, man får nog nästan vara nöjd med hörna faktiskt, för det var ju ett ganska misslyckat inlägg. Fasta situationer är något annat som Leicester är väldigt bra på. Man har väldigt bra huvudspelare, framförallt med Matty Elliott, mittbacken, och Jerry Taggart. Elliot 18, kaptenen, kliver också ända fram mot målvakten för att störa hörnan. Kommer mot honom, men över honom, inte till Dean utan till Oak som nickar framåt. No hair. Undan i Burnley-försvaret. Dickov, ny attack från vänstersidan. Med högerfoten inlägg då. Ända bort till Dean offside. Fortfarande ganska tyst här inne tycker jag ändå. Det brukar vara väldigt fin stämning. Man har sagt nu att den nya arenan också gör att det blir ännu bättre tryck här inne. Men än så länge ganska lugnt i matchen. En tipptopp modern fotbollsarena. Plats alltså på 32 500. Inga stolpar i vägen, inga pelare. Tak hela vägen runt, men ändå plats för solen att komma in
och belyser åtminstone nu till hälften helt perfekt gräsmatta. Man blir tårögd nästan, och då behöver man inte vara gräsallergiker för. Briscoe chansskjuter. Och Burnley har alltså bytt sida för att få solen att störa Walker. Det kanske de inte tänkte sig för när de byggde den här arenan. För den är klart besvärande för Leicester-målvakten. Andra hörnan för Burnley. Little som ska ligga bakom mycket av det konstruktiva. Rodgers, tredje Burnley-hörnan. Steve Davis, Gareth Taylor är det som är mest intresserade att avsluta i straffområdet. Dean försökte nicka ner till Dicko. Det är ett klassiskt komponerat anfallspar det här. En liten snabb Dicko, en stor lång nickstark Dean. West hittar ingen att kasta till, bara på chans uppåt, och det tog för lång tid. Menar domaren. Dessutom såg det ut att vara lite tveksamt kastat. Kanske fel inkast rent utav. Både fel och sent. Callum Davidson, högt för Dean också. En frispark när han tar för sig för mycket. Brian Dean. Ja, än så länge mycket kamp i matchen. Mycket långbollar. Inget vidare spel än så länge. Eller vinna andra bollarna. På läktaren hörs faktiskt Burnley-fansen mest. 2000 snabbt utsålda borta biljetter. Ett nyvunnet intresse efter den miserabla inledningen. Fyra förluster. Fortsättningen har fått Burnley-supportrar att tända till och sluta upp. Det har nog blivit ett långt inkast där. Det ser så ut. Rodgers torkar av bollen för att få grepp och kasta långt. Tillbaka bollen. Bra, har en vänsterfot där ute. Dean hoppar. Beresford lite på mellanhand. Little undan. En men inte två gånger från Burnleys försvaret. Leicester behåller greppet. Använder Rodgers vänstersida igen. Aj då. Han kan inte skylla på planen. Nej, det kan han inte göra. Mycket bra brytning där. Som dock är vattnad, och det utnyttjade Dickov där. Rodgers lite på chans in, kommer ut till Elliot. Dickov, det blir trångt. Är någon som kommer till skott? Använder spelbredd, och Dean gör skottfint. Lägger upp för McKinley, inlägg mot Scowcroft som nickar utan i bollen. James Scowcroft. Tittar ni på inslaget inför matchen om vad de här lagen har pysslat med tidigare, så var det den där killen, James Scowcroft, som for fram med våldsamma tacklingar. Fint gjort av Burnley-spelaren Moore. Ian Moore, snabbt kastat för Dean West. Kubbning om positioner i straffområdet. Leicester går ut som vinnare där. Beresford med två Leicester-spelare rusande mot sig. Rodgers, först ovän med underlaget, därefter med bollen inom någon minut. Alan Rodgers.
Richmond har faktiskt fått lite hjälp med att han var så pass ensam också. Någon kunde ha pratat med honom, men lite dålig teknik där. Jo då, mål. Men helt riktigt. Scowcroft har ny fart. Använder Sinclair som gärna fyller på. Branch täpper till vänstersidan för Burnley. Ja, och tänk att Ljungbergs form håller i sig. Det är fantastiskt att han far fram i Arsenal. Målskytt igen. Det är roligt. Får hoppas att det lossnar snart också, att han får klämma in det på det landslaget också. Han krönikerade i tidningen idag, The Daily Telegraph. Och slöt upp i det starka spelarstöd, framförallt från Arsenal-håll, som har varit efter hans tavla. David Seaman fick sitt fulla stöd av Fredrik Ljungberg. Bästa målvakten som jag har stött på var Ljungbergs omdöme. Undrar vad Hedman säger. Ja, exakt. Jag tror nog det är ett ganska politiskt uttalande i den här situationen. Dean långt nere och möter. Tar ny position där uppe. Dickov med flera Leicester-spelare vill ha bollen ut mot höger. Det var också så taggat försök. Oaksy. Oaks, Dickov klackar mot ingen. Ingen annan än Beresford, målvakten i Burnley. Dickov där förresten. 21 matcher och 3 mål för Arsenal. Faktiskt under 5 år på 90-talet. Men det blev inte mycket mer än bänk och inhopp för Paul Dickov. Skotsk landslagsman faktiskt fortfarande. Titt som tätt. Nowhere, en av 2 färgade mittbackarna i Burnley. Cox och Nowhere. Dickov inte offside, han får bollen med sig också i steget, har Nowhere i ryggen, prövar att gå på skott själv. Det blir för tam. Han tvekade, Dickov. Ja, det gjorde han där, och jag tyckte faktiskt att Nowhere låg väldigt långt efter, så jag tycker nog att Dickov borde ha kunnat kommit till lite bättre vinkel och skurit in där till ett bättre avslut. Så försvarar det sig väldigt svårt just i straffområdet, ifall man skär in framför. Därför kommer han inte längre i Arsenal. Kanske det. Lite stilla stående. Burnley-spelarna har god kontroll på rätt sida allihopa. Stressar här också i uppspelsfas. Då är det ett lätt byte. Kastar Dickov som är rörlig. Inte mycket att göra på den. Taylor ensam mot Elliot. Hittar ut till Scowcroft. Dean. Chansboll upp som Dickov jobbar mot. Cox. Cox spelar säkert. Claire och Scowcroft, men Davis för Burnley får bollen för långt ifrån sig. Tacklar Scowcroft, men det blir bara inkast för Sinclair och Leicester. Fint nummer av Moore, och det
bäddar för en Burnley-kontring här. West var bara ett halvt steg efter. Taggart precis före. Fin löpning där utav Dean West på högerkanten. Kom så nära förbi Jerry. Gary Taggart bröt, nordirländsk landslagsman. Har kommit tillbaka från EM-kvalande. Lite småskadad men ändå fit for fight. Det är väl kanske inte de rörligaste mittbackarna man har i Leicester, så att det är nog helt rätt att försöka komma in bakom och löpa sönder dem lite, men de är väldigt duktiga på huvudet båda två. Precis som förut, historien upprepar sig. West har ingen att kasta till. Jo, det blev rätt bra till slut. Robbie Blake kommer loss från glidtacklingar i första läget, men Stefan Oaks fick en chans till att bryta. Och här är det No Hair som slarvar. McKinley breddar bra ut till Sinclair. Bra fart på många nu. Dickov till exempel in i straffområdet. Han har No Hair i ryggen. Vänder bort honom inlägget då. Lite på chans var det. Davis stod rätt placerad när Scowcroft kom farande. Kontrig situation här. Moore jagar. Walker är ute i sidlinjen dock. Ian Moore. Ensam om att spela hela fjolåret för Burnley. Här har ni situationen när Dickov passade snett bakåt. Du ska ju alltid komma någon på första stolpen också där, så att det var det han försökte. Hoppades att någon skulle komma före första försvararen. Som gammal klassisk tränarklyscha. En på andra bakre stolpen, en på första och så snett inåt bakåt. I 20:e minuten. När Davis hoppar för Burnley, vinner nickduellen också. Det kan bli något. Nej, det kunde ha blivit något. Men Gareth Taylor var lite nonchalant. Han klackade bollen vidare trots två medspelare nära in till sig i bra positioner. Littles passning längs gräset. Davis vänder om, tittar upp. Little tar ny position men hinner väl inte där. Rodgers är före. Kan inte täcka ut bollen, det blir problem. Little är där, hugger och får med sig inkast. Eller kanske till och med frispark. Ja. Lite passivt av Rodgers. Briscoe. Sinclair nickar iväg bollen. Scowcroft hinner före linjen. Dickup drar iväg. Visar sig först. Drar på djupet sen. Får inte bollen. Det blir McKinley istället. Dickup upp på handen tycker alla här. Och en börlig försvarare. Branch var det, men ingen blåsning från domaren. Bakåt för Walker istället. Lyfter lätt tillbaka. Till Callum Davidson. Och Dickov jagar. Trots att han har fått sänka lönen med 20%. Det är alltså två klubbar i svår ekonomisk knipa. Liksom många Division 1-klubbar i och med att tv-bolaget ITV kraschade i våras. Det är väl upp mot en halv miljard som Leicester ligger back. Robbie Blake här för Burnley. Detta har tvingat alla inom Leicester till exempel nu på senaste tiden att sänka löner och ersättningar med mellan 10% och 20%. Då ska man väl tillägga att de tjänar ju ganska bra från början. Alla spelarna har gått ner 20%, så nu får de gå och gråta för att bara tjäna 320 000 per vecka istället för 400 000. Ja, exakt. Det finns spelare som tjänar ända upp till 30 000 pund i veckan. Så att med tanke på det så ska man inte gråta för mycket, tycker jag åtminstone. Och då är det inte konstigt att klubben har problem. Nej, och det är faktiskt det är en trend nu i engelsk fotboll att lönerna kommer att gå ner. Och de här ohyggliga summorna, det är bara vissa storspelare som kommer att få det i framtiden, utan det kommer att gå ner i lön här de närmaste åren, helt klart. Vad låg de på när du var här? Ja, mycket, mycket mindre än vad det är nu, kan man väl säga. Scowcroft kommer loss, kan skjuta. Marlon Beresford. Och greppar bollen.
frispark. Bra position. Det är Gareth Taylor, walesaren, som får den. Och det här är mycket fin position att slå en frispark ifrån. Där finns Lee Briscoe, 19 där. Ser situationen. Ian Walker. Ser ut som ett bra vänsterskyddsläger här. Walker ställer upp muren på 4 man, kanske 5, nästan 6. Där finns som sagt 19 Briscoe har en vänsterfot. Där finns Davis, 5 man. Och det är ett bra vänsterläge. Här till exempel. Ja, muren gick för tidigt. Varning på Paul Dicko. Ja, det är väl enligt regelboken. Ja, det tycker jag också. Han var ju nästan framme vid bollen när frisparken gick. Hur kan han protestera? Ja, det gör man alltid. Det gör de alltid. Han förstår inte alls. Han tycker han är väldigt orättvist behandlad just nu. Dicko hoppar fram. Jag tycker faktiskt att det är bra att domaren tar tag i sånt här, för det är väldigt ofta som man ser att spelare springer för tidigt och förstör fasta situationer. Och frisparken flyttas fram nu. Ja, det var väl där han fick bollen på sig, antar. En indirekt frispark skulle jag kunna tänka mig. Ännu vassare läge, men kanske lite för nära för att gå på känsla. Här gäller kraft nu. 25:e minuten. Muren står ju för nära också. Här kommer den i alla fall. Briscoe hoppar över den här gången. Det blir West. Rätt in i muren. Viss precision måste man göra, även om det ska skjutas med kraft. Ja, man kan inte utgå från att de flyttar på sig. Ja, nästan klarade sig ur det där. Trångmålet. Ja, det var en dålig frispark, helt klart. Visserligen stod muren för nära, men bättre än så där tycker man att det ska vara. Taggett lyfter långt och högt mot Scowcroft, vinner nickduellen. Här är Dickov, han har en mot en mot Nohair, blir omkullsparkad. Och nu är det Burnley-spelarnas tur att protestera. Ja. Lika lite kan de göra det efter det här. Steve Davis. Det här kan nog bli ett vänsterskott också. Nog Stefan Oakes som kommer att skjuta den här. Alan Rodgers har vi också sett. Med en känslig vänster. Precis som tidigare. Det måste till kraft också. Ganska långt avstånd. Nästan 30 meter här. Jag tror den går över. Jag tror den går i muren. Vilka positiva typ. Nu får vi se. Stenhårt, mitt i magen på Beresford. Han blev nästan träffad, Burnley-målvakten. Ja, det var tur att han stod på. Det var en riktigt bra frispark faktiskt. Hade den gått på sidan av målvakten så hade det, ja, kunnat blivit ett mål, helt klart. Det var en riktig frispark tycker jag. Han går in och stänger mittbacken innan. Taggart. Det är väldigt ofta som man ser domarens bedömning med sig när Taylor och hans. Nu ska vi se vad som händer här. Scowcroft mot Branch. Avslut på gång. Dean sökte ny position. Får bollen där också. Oaks. Och mittbackarna i Burnley straffområde. Oaks med en nick framåt. Och det blir bara halva rensningar av Davis och Little. Taylor, nu. Ja, frispark igen här. Nej, det som jag skulle säga är att man har sett här väldigt tydligt i matchen att det är väldigt ofta som man söker upp när bollen är på väg och går in i motståndaren innan bollen kommer fram och på så sätt drar på sig en frispark. Jag tycker det är bra att domaren ser det oftast. Ett sånt litet tjuvknep som man brukar göra.
taggat som är ryggsäck och det är given frispark för Taylor. Det kommer bli en tuff duell fortsättningsvis mellan den nordirländska och den walesiska landslagsmannen Taylor och Taggart. Jag tycker Taylor gör det bra där faktiskt, för Taggart har problem, som är en väldigt duktig huvudspelare. Han backar in och försöker vara vägen så att inte Taggart kommer upp. Han ser lite klumpig och kantig ut Taggart i de här dusterna. Har ni bra frisparksposition för Burnley att spräcka nollan, strax halvtimmen spelar, det kommer bli petningsvariant. Scott Davis rakt i muren. Saknas lite kvalitet här. Tydligt. Little jobbar tillbaka bollen. Diagnose här och Cox. Och där ute ska det komma någon löpande, ja. Och det gör det. Men väldigt, väldigt sent. Svår att nå också för Ian Moore. Ja, det fanns en jättestor yta där för Cox att spela in bollen i, men det tog väldigt lång tid innan någon förflyttade sig dit. Då är det lätt för försvaret att läsa den löpningen. Läste målvakten Ian Walker lägger upp för inspark. Ja, jag vet 90-talet, att, jag vet det att, snackas väl igen nu? Ja, jag vet att man är Leicester försöker med lite kampanj eftersom Walker är en väldigt duktig målvakt och Leicester nog skulle vilja ha en landslagsspelare i truppen. Så att man försöker med kampanj för att få in honom i landslaget igen. Ja, målvaktsfrågan mycket aktuell i England efter Siemens miss på Sakiris hörna mot Makedonien. Bland annat. Har varit en hel del misstag från Siemens sida den senaste tiden. Sinclair, och Dickon skarvar vidare just utanför högra stolpen på Beresford. Och Scowcroft på den också kanske, vi får se här. Vänster, lägg av. Nej, det är Dickov som tar en liten rövare. Efter 30 minuter. Det är Leicester i blått. Och det är Burnley i ljusblått, vinrött, vitt. Tvåan mot nian i engelska division 1. Båda lagen alltså med mycket god form. Leicester har bara en förlust på hela säsongen. 9 raka utan. Burnley i anfall här. 8 raka utan förlust. Och skott just över. Blake. Ja, det är mycket bra passning utav Dean West här. Högerbacken som kommer fram. Alla väntar sig ett inlägg när han spelar en markpassning. Snett inåt. Spelförståelse. Ja, det är mycket bra. Det gäller bara att försöka hålla ner bollen där. Men bollen kommer in från sidan också. Cross. Kommer från på beställning. Sinclair till Dickel som rör sig hela tiden. Han springer sönder det här Burnley-försvaret. Nu är han där inne och han försöker nästan komma till för en bissa. Oaks, vänster, skrek alla och då stannade Oaks upp och la bollen ut till Davidson. Nu får han chans att lyfta in bollen istället då. No hair. Ivorianen. Från Elfenbenskusten alltså. I Burnleys försvar nickar iväg bollen. Davis skar av passningsläge mot Rico. Kamp i de här långbollarna, det är helt klart. Den här gången O'Hare och Dean.
återigen frispark för det anfallande laget. Flera sådana än vad som är vanligt i den här matchen. Det är också att man håller upp spelen ganska lågt och det är mycket svårt som försvarare att komma in och vinna bollen över den andra spelaren. Det är väldigt lätt att det blir en frispark då, mot ifall man får lite högre bollen så man kan gå mot bollen. Bra långa bollar alltså. Ja. Kanske här då. Fall svårare att försvara sig mot. Oaks försöker med höger också, men han är vänsterfotad. Blake får frispark för Burnley. Mot McKinley. Blake, typiskt, det var han Dickov med skottet tidigare. Boll, Dickov. Ja, så här långt in i matchen så tycker jag att Leicester är det starkare laget, det bättre laget. Men Burnley kommer fram, framförallt på högerkanten, ett par gånger. Och man har ju vunnit en hel del också mot de starka mittbackarna i Leicester, tycker jag. Och framförallt då när man kommer i andra våg, mitten på mittfältet, så har man kommit till en del fria lägen för skott. Men Leicester trycker på allt jämnt. Känslan var att Burnley satsade på snabba omställningar, kvicka kontringar. Och det fungerade i 20 minuter, men sen känns det som att det har matchats av lite grann. Ja. Man får inte fram lika mycket, man har för långt emellan forwards och övriga laget. Vi såg Mickey Adams tugga med uppe och hojta lite från Leicesterbänken. Mickey Adams, tredje managern. På ganska kort tid efter Martin O'Neill. Väldigt omtyckt faktiskt också här, Mick Adams. Rodgers reser sig efter den här smällen. Från Davis. Som väl blir varnad. Och därför Oaks står och väntar med frisparken. Andra varningen i matchen. En i varje lag nu. Kaptenen Davis i Burnley. Anfallsspelaren Dickov i Leicester. Leicester frisparken i luften. Blake ner och hämtar. Gör bort McKinley. Har bara Moore där uppe att spela. Han avvaktar lite grann. Visar sig inte, men det blir bra ändå. Taylor. Little. Inte har gjort så mycket i den här halvleken. Ute till vänster viftas det. Blake ser det. Moore möter upp Scowcroft i ryggen. Det här kan bli något. Ja, Burnley-spelarna spelar sig ur situationen istället. Det var Matty Elliott i ryggen också. Store mittbacken. Som inte riktigt vågade ligga för tätt heller eftersom han var innanför straffområdet. Dickon. Ja, han kämpar och sliter. Lite tur, stor frenesi i sitt arbete. Med det så fick han frisparken mot David Arthur Nohair. Davidson, skotten avancerar. Davis var det som blir tacklad och täckte. Oaks visar sig ganska ensam där. Men blir ensam mot tre, långt ner mot kortlinjen. Sinclair sprang in och chansade i den situationen. Ja, det är nog inte 30 000 här ni ser. På andra sidan så är det ganska gott om platser fortfarande. Nu är det väl så att de flesta är här. Faktiskt några som är på väg ut. De köpa korv. Ja, men det är väl för att de vill vara inne sen till pausen. Då ska du ner och vifta och hälsas lite välkommen. Jag får se hur det blir med det. Hjälten är hemma igen. Efter 4 år i klubben är Pontus Kåmark tillbaka alltså. Hälsar på det.
uppskattas av många. Fortfarande igenkänd. Åh, mot bortre delen av Beresports bur. Ja, vi sitter faktiskt i bra vinklar här, ja. Men det hade ju faktiskt inte gått in ändå. Den hade ju snickit utanför stolpen där. Ett vackert försök. Alla Portugal. No air. Det är där med huvud i alla fall. Rensat till den andra Leicester-hörna. Dålig hörna. Så Branch sparkar iväg. Här kan bli en en-mot-en situation för Moore. Sinclair är där och säkrar och hjälper Davidson. Starkt ut till Cox där. Och rensar undan. Taggart mot Dickov som nickskarvar på djupet. Det är lätt att läsa också, så mycket han kan göra med. Men den bollen. Har jag fel på det som jag tycker att Dickov och Dean, topparna i Leicester, ligger lite långt ifrån varandra och samarbetar inte så mycket som de såg ut att göra precis i början av matchen? Nej, har man två, som du säger, har man två toppar och spelar långa upp sig så måste man ligga närmare varandra. Och det gör man ju inte, helt klart. Vi har sett mycket Dickov, lite Dean. Även om han hade ett skott precis i början av matchen just utanför. Oj, armbåge av Taggart som är ur balans. Tycker jag. Fyran i Leicester. Ja, han är inte riktigt imponerad så här långt. Och där såg vi, precis som jag sa tidigare, de här bollarna bakom. Att mittback. Ja. Ska väl vara. Ja, han satt ju upp en armbåge där så att det. Han är inte helt nöjd själv heller. Ja visst, en ostskiva i Leicester-luften. Tredje matchen, Gary Taggart varnad för den där armbågen. Assisterande domaren viftade till. Och det här är också ett bra frisparksläge. Svårt att försvara sig mot en hårdskruvad vänsterfot. Alla Jimmy Svensson, om vi går tillbaka till IFK Göteborg. Riktningen, eller Sandklev. Ja, riktningen var bra. Hade den där bollen blivit lite högre så hade den kunnat skapa stora problem. Men åtminstone alltid duktiga i England på att man har fart på bollarna när de kommer in. Fjärde Burnley-hörnan. Ingen har varit direkt farlig. Littles såg ut att vara utanför kortlinjen faktiskt, men spelet går vidare. Davis är det som försöker nicka till. Trångt, det är tufft, det är kamp där inne. Boll på chans mot Dickov, men ändå inte Beresford. Det var precis att bollen rullade in i Beresfords straffområde. Dickov var där med en tåspets och störde. Elliot, lugnt, elegant, ut till Davidson. Rodgers felvänd, får ingen frispark på bollen. Tecknar domaren, Little drar sig in för Burnley, in i mittcirkeln. Davidson nickar undan bara. Ja, Burnley har kommit tillbaka lite tycker jag. Moore var i ryggen. Kommit in lite mer i matchen nu, Burnley. Får håller kvar bollen lite mer på Leicesters planhalv. Den första halvleken, 0-0. Och Leicester-övertaget har lite försvunnit. Äntligen tycker Taggart att han inte har sett det förut. Äntligen tyckte tusentals på läktarna också. Rodgers snabbt
slagen frispark och han faller igen, Rodgers. Felslipat. Måste dubba om i paus, tror jag. Fin nedtagning. Dean nickskarvar. Vi ska nämna Dean här också så vi inte glömmer bort honom. Sinclair. Skott fintar sig in i straffområdet. Drar med vänstern. Ingen riktig fart på skottet. Nu var skott eller hårt inlägg från Sinclairs sida. Frank Sinclair. Rastaman. Reggae-boya. VM-spelare för 4 år sedan. Det var ju då han flyttade hit också från Chelsea. Fast när Jamaica inte kvalificerade sig till VM så la han ner den sessionen. Och numera tackat nej till Jamaikas landslag. Ja, det där tyckte jag. Visserligen sitter inte jag så nära den här situationen. Men jag tycker nog att Dicko var rätt där. Han sökte en hörna. Jag tyckte nog också att det var det. Minuten kvar, dina intryck nu Pontus, så ska vi släppa ner dig faktiskt så du hinner ner före den korvköpande publiken så ner till gräsmattan. Jag tycker att det saknas lite i båda lagen, framförallt på mitten, lite kreativitet. Det är ju mycket långa bollar på bänk där och vinna första duellen och sen andra bollen också. Leicester är det lag som har haft betydligt mer press tycker jag, varit det bättre laget. Målchanser ändå tycker jag är ganska lika. Burnley har haft en hel del bra frisparkslägen där man har varit alldeles för dålig. Jag vet inte riktigt vad man har gjort. Stressat iväg och verkar inte som man har tränat speciellt mycket på den typen. Men vi får se. Vi får hoppas att det blir lite bättre i andra halvlek. Ja, gå ner och ta emot lite hyllningar nu. Hoppas någon känner igen dig fortfarande. Ja, det är inte alls så säkert. Under tiden, Branch sparkar undan till en sista chans. För Leicester, Taggart, Elliot springer fram. Oaks är där ute för att lägga hörnan. Klockan upp på full tid. Oaks kommer där inåt skruvad med vänster. Det är många som är där. Beresford med sina händer. Det var viktigast det för Burnley. En minuts stopptid är det. När Little får med sig inkastet nere vid hörnflaggan. Bra inåtskruvad hörna tidigare från Stefan Oaks, som alltså är den som ersätter Mustafa Isset, den turkiske landslagsmannen som är avstängd och annars brukar regera på Leicester mittfält. Taggart är blivit kvar efter hörnan här via West till ny Leicester-hörna. Och som ni hörde finns lite landslagsmän. Taggart till exempel, nordirländsk sådan. Oaks, ny hörna, utåtskruvad den här gången. Taggart nickar. Över. Och närmare än så kommer nog inte Leicester den här halvleken. Knappast Burnley heller, för klockan nu uppe på 46 minuter. Då är det paus här i Leicester. Tipsmatch 1 just nu, kryss efter 45. Leicester-Burnley står 0-0, men vi återkommer.